heter Naomi Berhe och jag är systerdotter till Siam Sahaye som sitter fängslad i Eritrea tillsammans med David Sack. Precis, för om vi ser på din tröja så står det ju någonting. Kan du berätta om... Ja. Precis, det står Siam is my brother. Och Siam är då en journalist som sitter fängslad med, tillsammans med David Isaac sedan 15 år tillbaka. Och jag kommer då från organisationen One Day Siam. Och vi har tillverkat sådana här orangea t-shirt-tröjor för att då liksom sympatisera och visa stöd till Siam. Och alltså har vi då skrivit Siam is my brother. Vad betyder det för dig att manifestera här idag? Det betyder jättemycket. 15 år är en alldeles för lång tid och därför var det en självklarhet att komma här på manifestationen och hjälpa till så mycket som man bara kan. Vad tror du att det här betyder att ni står här och att man manifesterar för de här människorna som nu sitter fängslade? Jag tror att det betyder jättemycket. Dels att vi sätter press på regimen och dels för att vi är humana helt enkelt. För hade jag suttit fängslad i 15 år så hade jag velat att någon i alla fall hade kommit hit i 15 minuter och bara visat sitt stöd helt enkelt. Pratat om det. För jag tycker att Siam och Dawit och de andra samvetsfångarna i Eritrea är bortglömda. Och därför har vi en skyldighet att faktiskt komma hit och visa vårt stöd. Vad tycker du att människor ska göra förutom att här på årsdagen då kan man ju manifestera, men vad skulle du annars säga att man skulle kunna göra för att uppmärksamma då din mor eller David eller någon annan samhällsfånge? Precis, dels så kan man ju stödja våra organisationer, alltså Free Dawit eller One Day Siam som vi har startat, och dels kan man också sätta press på den svenska regeringen. För nu är det faktiskt så att den svenska regeringen ger bistånd, eller hela EU ger bistånd till Eritrea. Och man ger alltså bistånd till en regim som fortsätter att förtrycka ett folk som faktiskt flyr hit, och alltså utan det ett krig. Och en regim som då fängslar journalister och andra hjältar som Siam. Ja. Så du tycker att regeringen ska arbeta annorlunda med det här? Ja, eller hela EU. Okej, 15 år sedan idag, hur kommer din dag se ut fortsatt? Jag kommer fortsätta manifestera på olika ställen. På min skola kommer vi hålla en likadan manifestation och så kommer jag hjälpa till med annat jobb i One Day Siam som ska göras. Men jag kommer också tänka på dem såklart, det gör jag varje dag, men extra mycket idag.